Sådär, Wordpress är installerat. Eh, fine och Candy Dandy. Och nu fortsätter vi och kikar på vad resten av dagen har att erbjuda. Så sätt inte igång och lek med eran Wordpress installation jättemycket. Eh, inte just nu i alla fall. Det får ni göra sen efter jag är typ klar ni vet. Sådär så. Ja, så. Ah, ni löser det. Så. Teman och mallar tänkte jag vi skulle ta ett par ord om. Temat om vi börjar där. Tema är som ett skin för din blogg. Men tema kan faktiskt vara mycket, mycket mer än bara skinnet för en blogg. Eh, temat innehåller en fil som heter style.css. Det är där stilen ligger. Det är där du bestämmer exempelvis färg och typsnitt, storlek och så vidare och så vidare. Och sen så innehåller den också mallar och mallarna är alla POP-filer du laddar ner. Så ett tema innehåller stilmallar och POP-filer. Normalt sett så innehåller även ett tema en drös med JavaScript och så vidare och det är filer som då hjälper till POP-filerna så att säga. Om du vill göra något speciellt så kan det vara bra att du i POP-filerna har lite referenser så att säga till den JavaScript funktionaliteten som du vill ska kunna användas också. En av filerna som kan nämnas är Functions.pop. I den där filen så lägger man saker som har med plugins att göra. Om du ska exempelvis göra en shortcode så kan du skriva din shortcode i Functions.POP. Det här är den där functions.php som du lägger saker som har med widgets och så vidare att göra så Functions.POP kan vara bra att nämna lite extra. Nu är det ju som så att alla bra CMSer eller alla bra system överhuvudtaget separerar liksom systemfilerna från användarfilerna. Och i CMS-systemet WordPress funkar det på det sättet att saker och ting som ligger i en katalog som heter VP Content. De sakerna kan du röra. Det är helt enkelt, vad ska man säga, user space-filer. Du som användare eller du som webbutvecklare. Du kan använda dig utav de filerna som ligger i katalogen VP Content. Alla andra kataloger, alla andra filer, där är det hands-off. De ska man inte röra. Alla andra filer är systemfiler. Det är de filerna som Wordpress i sig använder för att göra sin grej. Det är den som ritar upp admin-interfacet, det är den som ser till att hantera inloggningen och så vidare. Och så vidare. Alla andra filer har med Wordpress att göra, det är Wordpress egna filer. Det är de som Wordpress-utvecklarna gör. Medan prylar som ligger i WP Content, det är dina grejer. Det är där du pillrar så att säga. Så bara pillra i WP Content-katalogen. Man kan naturligtvis pillra i andra filer också. Men dels har du nackdelen att eh, när saker går sönder så går det sönder på riktigt. Och eh, när det kommer en uppdatering så försvinner det där som du har gjort. Så ändra bara på saker i WP Content så kommer resten att lösa sig helt enkelt. Det finns i Wordpress någonting som heter villkorsstyrda taggar och jag tänkte vi skulle ta ett litet exempel på vad en villkorsstyrd tagg är för något. Om vi kikar på den här koden som vi har här i den gula rutan. Det där är någonting som ska ligga exempelvis i Sidebar.php som är den filen som hanterar, hör och öppna, Sidebars. Eh, vi skriver IF IS HOME, ECHO, PRINT, det här är hemsidan, else, var är jag någonstans? Så, vad gör den där villkorstida taggen? Taggen som vi pratar om heter IS HOME. Om vi är på hemsidan, det vill säga om vi är på startsidan, då kommer texten This is the homepage att skrivas ut. Om vi är någon annanstans, om vi har klickat in på en post eller vi håller på och läser om en viss författare på sidan eller någon annanstans så kommer texten Where am I? att skrivas ut. Så det där är ett exempel på en villkorstyrd tagg. Det är en tagg som helt enkelt skrivs ut beroende på om vi är på hemsidan eller inte. En Absolut grundbulten, den verkligen viktigaste saken som finns i Wordpress är Wordpress-loopen. Index.php, den filen, den startfilen så att säga, i den filen finns Wordpress-loop. Och Wordpress-loopen är den prylen som är ansvarig för att hitta alla saker som ska skrivas ut. Låt oss säga att du trycker på en kategori i Wordpress. Då är det loopen som ser till att med hjälp av en drös databasanrop som vi aldrig behöver titta på, se till att loopa igenom hela kategorin efter alla saker som finns i kategorin och skriva ut de sakerna. Loopen i Wordpress är den som är ansvarig för att göra alla dessa databasanrop och hämta nästa inlägg, nästa inlägg, nästa inlägg och så vidare. Exempelvis har vi en väldigt, väldigt liten och enkel Wordpress-loop framför oss här. Så här ser den ut. If Have Post, While Have Post the post. Det där är den enklaste loopen som vi kan tänka oss. Den kollar först if have post. Om det finns några poster i den här kategorin så kommer det att bli sant. Vi kommer att evaluera det uttrycket är sant. Det vill säga vi gör någonting. Nästa rad while have post. Okej, okay. så länge det finns poster att visa upp vad det nu är för någon kategori eller tagg eller eh, vad det nu är för någonting. Det spelar ingen roll. Allting heter samma. Eh, så länge det finns mer saker att hämta i databasen. Säg att vi har en blogg där vi har skrivit 104 stycken inlägg exempelvis. Så länge det finns ett nästa inlägg så att säga anropar vi funktionen the post. The post är den funktionen som hämtar ur databasen, allting som rör den här posten och sen kan vi göra något med den. Under det där så har vi lite end while. Naturligtvis om vi har en while så behöver vi ha en end while. Om vi har en if så behöver vi ha en end if och så vidare. If have post så gör vi saker och ting. Och Om vi inte har det så kommer vi ner på L-satsen där som skriver ut någon form av felmeddelande. Att det inte fanns några poster exempelvis. Så på det sättet funkar den enklaste varianten av Wordpress-loop som vi kan tänka oss. Vi kommer genom kursen att tillverka egna Wordpress-loopar naturligtvis. Annars kan det ju liksom inte funka så bra. Så... WordPress-loopen är den här absoluta kärnan i alla teman. Det är den WordPress-loopen som snurrar igenom alla saker som vi kan tänkas ha i en kategori eller liknande och vi gör någonting med det. I det här fallet som vi hade framför oss så gör vi ju liksom inte mycket saker. När vi kommer fram till punkten the post då har vi bara hämtat posten men vi har inte visat upp posten. Vi har inte skrivit ut någon titel eller ens texten som innehålls i posten. Så jag tänkte det gör vi nu. Jag tänkte vi tar och kika på ett lite mer fullskaligt exempel på hur en Wordpress-loop kan tänkas se ut. Och den har vi här! Förlåt, jag vet. Det blev mycket kod på en och samma gång. Så här tidigt in i kursen också. Fy, otrevligt! Jag tänkte vi går igenom i alla fall lite grann vad det är som görs här. Vad är det som händer? Om vi tar första raden i den här blåa rutan så finns det saker och ting som vi känner igen där, antagligen för att vi såg det alldeles nyss. If Have Post. While Have Post. The Post. Okej, okay, vad var det den där raden gjorde nu då? Om det finns några poster, om vi har skrivit någonting, så blir det sant. Nästa grej säger while Have Post. Okej, okay, så länge det finns en nästa-pryl så att säga så kommer vi att göra något. Och det vi gör är anropet the-post. The-post-anropet är den som ser till att hämta posten ifrån databasen. Okej, nästa rad gör jag en div-ruta och jag har gett den ett id som blir post-streck streck, -streck vadå? Jo, jag gör ett anrop till POP och eh, anropar funktionen the id. Varje post eller varje page som man gör kommer att få ett id. Det jag gör när jag anropar funktionen the id är att jag hämtar i databaset den här speci specifika id-siffran som varje post har. Så utpruttande ur den där så kommer det att stå exempelvis div id lika med post-107. Eller DIV-ID lika med post-92. Eller något liknande. Det blir ett unikt ID-nummer på just den här posten. Nästa grej som vi skriver ut är Post Class. Ja, om posten tillhör någon klass, om det är något specifikt så kommer vi att skriva ut det. Nästa rad, H2, AHF är lika med och nu börjar det bli roligt här. Nu ska vi skriva ut en titel på den här posten tänkte jag. Och eh, titeln vill vi även ska vara en länk och den länken ska gå till posten. I det här fallet så listar vi upp alla poster som finns och jag vill att man ska kunna trycka på den här och bara se just den här posten. Så vi behöver en länk och eh, funktionen The Permalink innehåller länken till själva posten. I den här länken så kanske det står, alltså om vi anropar funktionen The PermaLink så kanske det står http kolon slash abcd wordpress slash bra recept på en Exempelvis kan det stå så där. Det är den som returneras av funktionen The PermaLink. Sen vill vi ha en title på vår tagg och då anropar vi en funktion som heter the title för att hämta just titeln ur databasen. Och sen så vill vi skriva ut själva titeln som text och det gör vi med funktionen the title. The title kommer att hämta titeln på just den här, page, just den här posten eller pagen eller vad det nu må vara. Och sedan efter det så avslutar vi länken och avslutar H2an. Vilket för oss fram till rad nummer 1, 2, 3, 4, 5, 5-ish. The content står det där. Varje post har ju en titel och den har en comment eller förlåt har en content. Och det vi gör på den raden när vi säger the content det är att vi helt enkelt skriver ut textmassan som finns i posten. Låt oss säga att vi har skrivit ett blogginlägg. Eh, idag handlade jag. Och sen eh, i textmassan så har vi skrivit ut eh, vart vi gick och handlade och vad vi handlade och hur mycket det kostade och hur roligt det var och vilka polare jag träffade och så vidare. The content är den som skrivs ut då så att säga. Låt oss säga att eh, man kan kommentera på det här också. Funktionen Get comments kommer att anropa alla kommentarer som finns på den här posten och skriva ut alla kommentarerna. Så det där är ett mer komplett exempel på hur en Wordpress-loop kan tänkas se ut. Som ni anar så kan man skriva de här Wordpress-looparna på många olika sätt och det finns liksom inget rätt eller fel här. Det finns bara layout. Det är din design som bestämmer vad du vill ha utskrivet. Och med vanlig webbkodning så kan du naturligtvis tagga in saker och ting hur du önskar och med stilmallen så kan du få det att se ut på det sättet som du vill. Så, så där kodar vi upp en Wordpress-loop och det är det som är den riktiga hjärtat i alla Wordpress installationer. Wordpress-loopen, det är det viktigaste. Vp Query är namnet på själva Wordpress-loopen. Nu är det som sagt att VP Query är någonting som vi ganska sällan använder oss av rakt upp och ner så att säga. VP Query är databasentiteten så att säga som kopplas till Wordpress. Normalt sett som sagt så använder vi inte WP Query. Vi säger aldrig ordet WP Query, men WP Query är en klass i Wordpress och den här klassen har, precis som många andra klasser har, väldigt många metoder. Den här klassen kan göra många saker. Exempelvis HavePost eller the_post. The content, the get comments och så vidare. Sådana saker som vi har använt tidigare. Det är saker och ting som finns lagrade i den här VP Query. VP Query är som sagt en klass som innehåller massa olika saker och vi kan använda de här olika sakerna när vi önskar det helt enkelt. Vi kan ge argument till funktioner som vi ser längst ner i bilden här exempelvis. QueryPost, showPost är lika med 5. Det är ett anrop till VP Query. Och vi vill använda oss av funktionen i klassen VP Query som heter just QueryPost. Och som indata så har vi sagt showPost är lika med 5. Och jag antar att chocken att få reda på att den visar upp fem stycken prylar är hanterbar för er. Så. Det där var lite grann om själva hjärtat i Wordpress, våran loop i Wordpress. För loopen i Wordpress, det är det viktigaste vi har. Det är den som gör att sidorna hämtar och visar upp saker och ting. Så det där om Wordpress-loopen tänker jag.